Det brann i en man som hade ljus kavaj. Valborgs brasan gavs första maj. Det blev mayday. Det blev mayday. Har bränt i test, har SOS, sa mayday. Knoppar knoppas för de gillar vår. Första maj fick vi igen i år. Det är mayday. Det är mayday. Mamma kärleksliv, varje klipp och typ på mayday. Men ursäkta, hur var det hon sa egentligen? Var det kroppar knoppas eller knoppar som det ska vara? Vi får nog hålla ett öga på det här. Nu är jag sån att jag vill handla fort. Majdon grym, här ligger lagda kort.